Humble Edition, c'était quoi? Ah, bah. Det var väldigt buggigt just nu, tänker jag. Roboten försvann, jag höll på att loota den, så vlupp försvann den bara. Oj, nu kom ut den här stora. Åh, helskotta, vad händer nu då? Jag cyklar in i striden. Ja, jag ser det, jag får upp dig. Men... stridens hetta. Oj, det är flera mindre här också. Aj. Vad ska du? Ja, men jag tror vi får tänka om här. Eftersom det kommer ju... Vi får locka bort dem. Vi kan inte hålla på med så många samtidigt. Cyklar! Ah, nu kommer det bomber! Roligt klipp där. Vi kanske ska ta den där uppe till vänster först då. Ja, vi gör det. Men nu är ju han här. Någonting springer efter oss dock bakom. Jaha, ja, vi får ta den först då. Cyklar du efter mig eller? Wow! Ja, jag är bakom dig. Nu kan man ju vänta. Här. Ja. Här är man ju... Shit, yeah. Oh, yeah.